Okej, hur mår ni annars då? Jo, ja, tack. Ja, man kanske äter. Hur menar du då? Nej, men om man är 7 år eller 87 år så äter man kanske saker. Men då tycker jag om de tunna flispannkakorna frasiga med lingonsylt till. Pannkakor. Ost. Sviss. Yeah! Jag tycker om brulépudding också. Så jag tycker om ris med bönor och kyckling. Biff och bifflök. Sushi. Palak paneer. Sushi. Jag älskar biff och vitlök. Ja, men det är ju burger. Ja, cheeseburger eller vanlig. Burger tycker jag inte om. Men du, schyssta briller. Tycker du? Köpte du dem igår? 1000 spänn.